Hej och välkomna till Daniel Johan testar under Österåfestivalen som i år firar 50 år. Och nu är vi nere vid skateplatsen i Karlshamn där det pågår ett skatecamp i full gång. Och Daniel, du har ju skatat lite när du var yngre. Ja, men du vet, jag var ju rätt länge sedan alltså. Det ser ju rätt svårt ut det här alltså. Ska vi ta och fika lite först? Vi börjar med fika. Ja. Mumsmus? Självklart! Bara 80 kalorier. Jag kan äta många. Det är bra. Ja, det ser ju rätt svårt ut alltså. Ja. Men ni sitter väl i ryggmärgen precis som att cykla? Ja. Men det var gott med mums. Ska du inte ta fram den gamla brädan och hjälmen och prova på att åka lite? Kan du skita i det? Nej, men nu har du ju ätit mumsmums och allt. Ja, men fan. Jag har lite ont i magen idag alltså. Nej, fast det är ingen bra ursäkt. Nu får du faktiskt åka. Break a leg. Som man säger. Du var riktigt duktig ju Daniel. Ja. Ränderna sitter ju i zebran lite där. Fortfarande. Skatecamp. Det diggar vi. Ja, det gör vi.